Megan Fox är gravid igen, men vem är pappan? Ja, Fox skiljer sig från Brian Austin Green i augusti, men nu har paret syns ute igen. Det spekuleras i att det är Green som är pappan även till det här barnet. Paret har varit gifta i 5 år när de skickade in skilsmässoansökan i augusti. Men nu har de setts ute tillsammans flera gånger med sina 2 barn, Noah och Bodhi. De har också setts ute tillsammans utan barnen i träningskläder och på kafé, skriver People.